paus. Alltså, vi är varma. Baksidan av mina knän. Paus. Gå snabbt. Nu tror jag att vi tar och tänker efter vad vi dricka, byta kläder, vi är varma. Upp där sen. Jag är för trött för check-in. Check-in, det blir bra. Jag känner på att se dem. And this is the beautiful view. Jag är ändå taggad faktiskt. Susanna, hur mår vi? Bra, jag håller bra tempo. Vad känner du varit den största svårigheten än så länge? Alltså det är de här stenarna. Är det? Ja, att det inte är så stabilt på marken. Det är mycket bättre än igår i alla fall. Så jag är nöjd. Ciao! Pedalen. Det är kämpa. Det går att rösta.